Hej på jer, og velkommen til en ny video af Spille med i Leksakskanalen. Ja, jeg havde præsenteret jer dette hjerte for et tak sen. Et anatomisk rigtigt hjerte, så her ser menneskelige hjertet ud ungefær. Med olika arterier og så videre. Det var nogle, som ønskede sig, at jeg skulle åbne op hjertet, så at vi kan se, hvad som findes inde i hjertet. Det er väldigt gummiaktigt på utsiden. Hvad som er på insiden, ved jeg ikke. Det er svårt at gissa. Vi skal åbne op det her i alle fall. Jeg har redan en saks og nogle kniver her. Vi får se, hur vi får isär det her hjertet. Jeg tror, at det er ganske stabilt. God. Jeg skal teste med saksen første fall. Jeg har endda under en tallrik i fall at det kommer noget ekligt ud. Det er det. Men saksen verkar ikke kunne gøre hjertet noget. Og jeg ber at ikke gøre det her hjemme i alle fall. Om ni vil gøre det hjemme, så får ni definitivt fråga er forældre. Mange af våra videos der viser jer noget, hvad som hur innehållet af en leksak ser ut. Det gør vi framför allt så at inte ni behöver göra det. Ja, saksen funkar i alla fall inte. Jag ska ta en väldigt vass kniv av det här borde ni verkligen inte använda. Och även den här kniven verkar. Ja, det funkar. Här kan man redan se vad som finns inne i hjärtat. Hjärtat ser ut på insidan precis som ett mykesdjur, tror jag. Alltså, det rinner inget äckligt eller slimet ut ur hjärtat. Alltså, ser mycket mer ut som vatt helt enkelt. Det hämtar hela fyllningen ut. Okej. Okay. Ja. Vårt hjärta är helt ihåligt nu. Det är bara skalet kvar. Ja, och här en sida. Kan vända in och ut på det hela. Lite aprikofärgat skulle jag nästan säga. Ja, lite äckligt faktiskt. Och det här är alltså materialet som var på insidan. Ja, det är någon plast, sort av plast. Jag känner till materialet från just kudde eller mykesdjur. Och ja, det var i alla fall inte slimigt på insidan verkligen. Så mycket vet vi. Det här var alltså vårt lilla experiment. Vad som finns i det här hjärtat helt enkelt. Jag har inte det här hemma såklart. Därför har jag redan visat det här för er. Så att inte ni behöver göra det hemma. Ja. I alla fall, om ni gillade min video, ge mig en tumme upp. Lämna några fina kommentarer. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Så ses vi nästa gång igen. Hej då!